Jo, men jag tror att jag ska prova att säga det nu här. Att jag är ju liksom en, jag är en naturmålare, det tycker jag att jag är. Jag är nog det. Jag har jättesvårt att säga det, men jag tror att jag är det. För att jag upptäcker ju att de visuella upplevelserna jag har, som jag får så att säga och samlar på, de är nästan alltid i naturen. Om jag är ute och går med hunden eller promenerar i skogen eller, ja. Jag har liksom värjt mig mot naturen som ett intresse av att, jag menar, säga vilken typ av träd är det här eller vad är det här för insekter eller, jag är inte intresserad av det sättet, utan jag har ett visuellt intresse av naturen. Och där är naturen fantastisk, tycker jag. Det är en outtömlig källa till visuella upplevelser. Och titta på strukturer och se hur årstiderna ändrar på strukturerna i naturen. När löven faller och färgerna vänder sig. Jag tycker sommaren är den tråkigaste årstiden, alltså där allt är bara så grönt. Så det är klart att det är, handlar, alltså bilden är ju ofta natur. Sen kan jag ha liknande upplevelser i stan, men de är inte alls lika. Alltså jag kan tycka att en nytvättad bil som åker genom stan, kanske svart, och som speglar all sin omgivning, där man kan se liksom husen som åker förbi. Och det kan jag tycka är väldigt vackert i en stad. Eller alla fönsterrutor som speglar det som finns runt omkring, till exempel. Och de vinklingarna in i en stad. Men ja, där tar det slut ungefär. Alltså jag utgår ju alltid från ett material när jag målar. Så mina motiv kan man säga är materialen. Och då kan det vara duken eller det kan vara färgen, om det är äggtempera eller olja eller akryl, eller så har de olika förutsättningar, och så börjar sig resa, alltså det är samtalet med målningen därifrån. Och så var det även med de här vävarna. Det var att jag upptäckte att mitt intresse för målarduken hade vuxit sig större och större. Och speciellt hur målarduken såg ut. Alltså vilken gräng och hur den var vävd. Och även hur grunderingen var gjord. Så efter en stund så kändes det nästan som att jag liksom pigmenterade väven istället för att måla på väven. Så att samtalet med vävningen var väldigt uppenbar. Och från det steget till att börja väva blev inte så stort helt plötsligt. Så jag köpte en vävstol och så började jag väva i ateljén. Testa, prova. Och upptäckte ganska snart att det var ett jättesvårt hantverk. Och att jag inte hade tålamod till det här. Så då pratade jag med en granne och hon vävde och hon gjorde några prover åt mig, tester. Och då, det var ganska liksom naivt i början sådär, att man började väva av en del av en målning eller en bild eller sådär. Och jag hittade inte riktigt fram rent konceptuellt med det, att jag kände att det här, det kändes som en reproduktion av målningar istället för en något eget. Och sen så tänkte jag mer kring den här idén om att väva. Och då insåg jag ju att egentligen håller på och väver är ju att jag ska väva själva målarduken. Och den är ju lin traditionellt. Och då började jag titta på lin. Ungefär samma tidpunkt skulle jag tro så frågade Märta Mås i Båsta om jag ville göra en matta åt dem. Och då åkte jag ner och tittade på deras verkstad. Och nere i källaren så fanns det en hel vägg med lingarner från 1800-talet fram till 1950 kanske, något sånt. Som då var lin tillverkat av framförallt kvinnor, tror jag då, som skickade lingarner till Märta och fick några par kronor tillbaks. Och tjänade extra pengar på det sättet. Och sen hade det byggts upp det här lagret med lin från hela Sverige. Och beroende på hur det är odlat eller mark på jordmånen, så har också linet olika färg. Och även hur rötningen är gjord spelar in. Så det blev som den där liksom de där hyllorna där med lingarnet i Båstad. Det blev som en
som en kartläggning av svensk historia och svensk jordmån. Och, så, och det tyckte jag var så himla vackert. Och då sa jag, men jag vill göra en, om jag vill göra en matta så vill jag bara använda de här tonerna, inget annat. Och det föll inte god jord hos dem. De ville ha något färgrikt och så. Och då sa jag, så då började jag samla på lin själv istället. Och sen efter några år så då hade vi då hade jag kommit upp över 50 kilo med lin. Allt från 1700-talet fram till samtida nygjort. Och så startade den här processen och då hittade jag, kom jag i kontakt med olika väverskor och så började vi jobba ihop. Och efter några år när vi vävde tillsammans så blev det, kände jag att verkstaden behövdes. Vi behövde komma ihop och jobba tillsammans allihop. Att det blev så splittrat med en vävstol i Uppsala, en i Stockholm, en här i Lidköping och så en massa olika platser. Och att vi alla drog på sig olika, fick kunskaper som var svårt att dela med varandra och så. Så då började jag leta efter en lokal i Stockholm. Och sen samtidigt, så, ja, när jag var uppe i Stockholm så möttes vi allihop och hade en middag. Och så slog det mig då bara, men ska vi inte flytta det här till Berlin istället? För att jag jobbar ju mycket i Berlin med mitt galleri där. Så då bestämde vi oss för att nej, men vi drar ner allihop till Berlin. Och så startade vi upp verksamheten där. Och hittade vävstolar från, började samla upp vävstolar också. Så de är också från, dels har vi en gammal Märtamåstol. Och sen har vi ju flera, och det är från 1800-talet fram till idag. Så. Ja, i Berlin så har vi varit i 3,5 år. Och sen är det nog sammanlagt 5 år kanske. Nu senast så har vi varit 6 anställda. Jag menar, jag har ju turen där att folk är intresserade av mina målningar och de har kunnat finansiera vävarna och så. Men det har varit jättetufft ekonomiskt, det har det varit. Jag menar, och det här är ju, jag tror det här är ett ganska unikt projekt. Jag tror inte det finns, eller det är unikt. Hur många vävateljer idag finns det som jobbar för hand bara och plockar allt? Det har ju varit en utmaning också, får man ju säga, i den här resan verkligen. Det är en slags kartläggning av svensk jordmån och svensk linhistoria, men det är också en kartläggning av mitt måleri, för skisserna kommer ofta ifrån målningar. Och sen är det också, har det också en konceptuell linje som jag är väldigt sällan är medveten om när vi så att säga kom på idén, men som jag alltid återkommer till, och det är den där, det där snittet eller gränsdragningen mellan illusion och material och hur någonting blir till och hur, något blir, hur man ser på någonting. Så i det här fallet med lindukarna så är det ju nästan som att jag gör målningarna eller bilderna innan eller bakifrån. När jag flyttade till Kinnekulle då för 20 år sedan och då samlade jag på, jag tog foton på de ljusfenomen som uppstod när grannarna körde förbi huset. Så helljusen lyste in och så fick jag en redovisning av hur träden utanför såg ut och vad som stod i mitt fönster och så vidare. Och så dokumenterade jag det där. Jag höll på att samla på sådana foton. Jag visste inte riktigt varför. Och sen slog det mig en dag att jag har ett minne från konsthögskolan när jag gick där. Att jag målade om, jag fick en ny ateljé, målade om ateljégolvet. Och sen var det vissa fläckar Som gick igenom den här färgen som jag målade över med. De kom som spöken nästan. Och så målade jag över igen och så kom de tillbaks. Och så gick jag och tänkte på det där, vad det var för färg. Jag tyckte att det var vackert. Och då var det kaffefläckar. Som ju inte har något bindemedel då. Utan när det löstes upp av den vattenbaserade golvfärgen där så kom den igenom igen. Och det minnet kom tillbaks till mig när jag samlade på de här skuggbilderna från huset. Och så tänkte jag, tänk om man kan måla de skuggorna med en sån färg som kaffet ungefär är. Och sen måla över hela ytan. Och sen ska den komma, liksom skuggan komma igenom då. Så då gjorde jag lite sådana experiment. Och det funkade ju. Och då gjorde jag en serie med målningar. Och jag gillade den tanken av att det var materialet som ligger, alltså den här skuggan ligger inne i materialet. Att jag inte lägger färgen ovanpå varandra utan att det är som en gjuten yta och att det blir som ett framkallat fotografi nästan.
Och att målningen kommer bakifrån också. Att den smyger sig fram. Och jag tror att den serien målningar har väldigt mycket med väven, eller så de här vävarna också att göra. Att jag så att säga liksom redan gör bilden i målarväven, så att säga linväven. Och det där återkommer ju hela tiden, den där snittytan där mellan bild och material, så att säga. Och hur materialet beter sig. Får liksom skapa bilden på ett sätt. Ja, som ett spöke nästan kommer bilden redan innan man målar den. Det tycker jag är väldigt, det attraheras av den tanken. Och det, på det sättet så är de också väldigt relaterade till andra mer konceptuella arbeten som mullvadshögarna som jag har gjutit av i min trädgård, som är liksom också en snittyta mellan medvetet och omedvetet, kan man säga, eller under jord och över jord, så att säga, vad som är synligt och inte synligt. Och även fåglarna som har flygit in i mina ateljéfönster som jag har gjutit av i brons, som då har snittyta mellan in och ute, och som fåglarna har liksom sett en spegling av ett landskap och trott på den och fått betala till den. Betala sitt liv tyvärr med den då. Men, och den kopplingen finns ju jättetydligt till måleriet, tycker jag. Eller till konsten i allt, även som, både som konstnär och som betraktare, att man måste liksom, man måste tro på den där illusionen för att kunna gå in i det landskapet som konsten är. Så där i det facket ligger de här vävarna också. Det är en väldigt tystnad i dem också, en tystnad kanske. Och det är också väldigt mycket tid i dem. Alltså, jag menar, jag tror inte en enda utställning vi har gjort med vävarna har varit mindre än 8000 arbetstimmar. Så det är jättekrävande projekt där, tidsmässigt. De skisserna som vi använder till vävarna, de baserar sig på målningar. Där man skriver ut ett foto på målningen och sen sitter man med ett kalkerpapper och ritar av vissa former och väljer ut och liksom gör en komposition av. Och sen plockar vi och så klipper och klistrar i datorn med dem och så. Och de skisserna letade sig tillbaka sen i måleriet. Så att nu använder jag dem, jättemycket sådana skisser i målningar. Och det kan vara att jag sätter upp 10 målningar med samma skiss. Och sen utifrån de 10 målningarna så leker jag fram olika målningar. Och de kan se helt olika ut sen i slutändan. Alltså man blir trött på sig själv i måleriet, på det vanliga dukmåleriet så att säga. Så kan det vara bra att bestämma sig, nu kör jag akvarell en vecka bara. Gör inget annat. Och det tar 2-3 dagar så kommer man in i det. De första 2-3 dagarna går aldrig något vidare att jobba. Och sen kommer man in i dem. Eftersom akvarellen är ju, eftersom jag jobbar så mycket med material, så är det ett väldigt, väldigt flyktigt och svårt arbetssätt för mig. Och eftersom jag inte heller så mycket inne i teckningen liksom, så är det också ett stort motstånd för mig att göra och få till akvarellerna, tycker jag. Men ja, det är väl ungefär den funktionen du har, tror jag. Och sen är det praktiskt att ta med sig. Man är ute, det går ju faktiskt att sitta i naturen och jobba med det. Oftast finns, ska jag väl säga, hos mig en konflikt mellan vad man vill ha. Det tror jag alla kan känna igen sig. Vad man vill ha och vad man gör. Eller vad man har föreställt sig och vad som blir. Eller, och gilla läget liksom. Jag tycker att det har varit enklare och enklare ju äldre man blir att acceptera bilden. Och jag har tvingat mig själv till att göra det. Och kan till och med idag fantisera nästan om vissa visuella, alltså vissa bilder som jag vill ha på duken. Och förut så har jag ju inte gått in i det alls, utan bara låtit samtalet med processen få löpa utan eftertanke eller ambition. Jag brukar dela upp det i 2 saker, eller försöker i alla fall dela upp det så, att jag har, det är en process i ateljén. Och sen är det en annan process om du ska visa dem eller är du nöjd med dem.
Och då kanske var tredje månad så går man igenom vad har jag gjort nu liksom, och så bestämmer man sig, det här behåller jag, det här behåller jag inte, och så slänger man det som man inte vill ha. Liksom. Så det är en annan fas, och de två faserna ska aldrig liksom beröra varandra egentligen. Utan skapa en så stor tillit till processen i ateljén, och det finns inget dåligt eller det finns inget bra heller. Och få det intuitiva leka sig fram, så är det ju, kan det ju bjuda på fantastiska äventyr och tycker jag, och nya sätt att se saker, och det bubblar upp de mest pinsamma och roliga och fina ögonblick i samtalet med målningen. Och det har ju varit jättekonstigt med vävarna, för att där, dels är det någon annan som utför det, och sen är det också inne i en stol, så att säga, en väv, så du ser ju inte, om det tar ett halvår att göra väven, så ser du ingenting förrän du liksom är klar då, och klipper ur väven. Så det är också ett helt annat moment. Och det är också häftigt, för att du får skjuta lite från höften. Det går ändå inte att kontrollera det. Så att, och det där, i början så försökte jag kontrollera de här vävarna mer och mer. Och insåg efter en stund att det går inte. Det här samtalet med väverskan eller vävaren måste vara väl, så öppet det bara går. Men så det får inte vara så öppet så att väverskan eller vävaren blir osäker. Utan den måste känna sig väldigt trygg. Så där har varit en balansgång hela tiden. Då får man försöka hitta den lekfullheten och den intuitiva processen i skissen liksom, när man gör det. Och då kan ju en sån där skiss ta liksom 2 minuter. Det är faktiskt möjligt. Och sen tar det 6 månader att väva. Liksom. Det är väldigt speciellt. Och sen händer det ju saker under tidens gång också. Det gör det ju. Jag har väl insett hur bortskämd man blir som målare. Så där att man kan ändra direkt och ändra tillbaks och plocka till. Ja, det är ju fantastiskt faktiskt. Uppskattar det nu. Men jag har fortfarande idéer så där som jag vill väva. Så, men nu har vi tagit en paus då. Får vi se om det är dags om kanske om 5 år att man bygger upp en ny vävateljé då, eller jag vet inte.